Kvällens gäst är bunden som blev en av Sveriges mest slagfärdiga komiker. Idag står han på scenen över 200 kvällar om året och turnerar just nu med en ny fars. Mina damer och herrar, välkomna in Thomas Pettersson! Hjärtligt välkommen hit. Tack så mycket, tack så mycket. Mår du bra? Ja, jag mår skitbra. Det gick ju bra för dig, du behöver inte flyga utan du... Nej, jag kör bil för man vågar ju inte flyga eller åka miljövänligt i det här vädret. Så att... Precis. Det är chansen att få. 20 år har du kört stand-up nu. Du hade 20 års jubileum nu i det här året, va? Ja, året som gick kan man säga. Så att jag är inne på 21 året nu kan man säga. Så att det... Hur känns det? Jo, de här första 20 åren har gått rätt kvickt. Så det har blivit, jag håller på i 20 år och jobbar 200-230 kvällar om året, så blir det lätt en vana. Så att det har bara rullat på ett vis. Ja. Vilka är dina favoritämnen? Ja, det är alltid roligt, tycker jag, manligt, kvinnligt eller hur man själv känner sig eller när man genomskådar sig själv i olika situationer. Även är det kul när man ser saker som alla har sett men man själv sätter det lite på pränt. Jag satt och tittade på Efterlyst här förleden, så såg han Tommy Lindström som tagit över där nu efter Leif GV. Det var den mest avancerade hämtehårsfrisyr jag har sett i hela mitt liv. Den började här nere och sen låg den lugg över hela huvudet som slutade med en paus på den sidan. Ja, ja. Det är underbart. Det är de grejerna du säger. Ja. Men du, det går inte, på din dialekt går inte att missa var du kommer ifrån i landet. Alltså, varför tror du att det kommer så oproportionerligt många komiker just från Halland? Därför det är en liten gubbe som heter Knut som häller någonting i vattnet. Jag vet inte vad det är. Det är ju då Stefan och Christer, då Annika Andersson, då Tobias Persson. Du har väldigt många. Peter och allihopa. Ja, det är vi faktiskt ganska många. Jag vet inte om man kan analysera ihjäl sig på det. Va? Men jag tror ju det att vi är lite som Malmö. Vi är väldigt provinciella i Halland. Vi har lite samma attityd som Malmö har. Det där liksom att kommer någon utifrån så säger man, vadå då? Det är lite det, va? Så att man ska inte vara imponerad av andra runt omkring. Och det är nog lite sådär provinciellt i Halland också. Så att dyker det upp någon som säger någonting så lyssnar folk lite grann. Det är sådär, jag tror det är lite, för jag har ju haft otroligt stor hjälp av en lojal publik i Halmstad. Så att jag menar, jag tror det handlar lite om det på något vis. Är du kung i Halmstad? Förutom nej, Per. Det är ju Per. Ja, det är det. Na. Ja, det är tack som har skämt av. Tack så mycket. Tack så mycket. Har du uppträtt på honom? Otroligt, fantastiskt. Fantastiskt, otroligt, otroligt, fantastiskt. Tack så mycket. Ja, faktiskt, jag har varit hans hovnar kan man säga. Jag har jobbat, de ringde när Åsa fyllde, tror jag, 35. Så ringde de om jag ville komma och skoja lite för dem. Så gjorde jag det faktiskt då, gratis visserligen. Sen fyllde Per 40 och då så ringde de igen. Så då var jag faktiskt där också och roade dem gratis då också visserligen. Sen gifte de sig och sådär, och på bröllopet, det var ju hemligt, bara på slott här nere i Skåne, då var jag ju hovnaren välkommen ner där då, bara för att jobba då förstås, men det var ju häftigt då. Liksom, känner jag lite bitterhet? Nej, Per är inte snål alls, men när jag fyller 50 då ska han bara komma med gitarren. Precis. Du är ju gammal lantbrukare. Ja, inte gammal, men jag har varit lantbrukare. Och du har också tillbringat rätt mycket tid i storstäderna. Så jag tänkte nu testa var du egentligen hör hemma i en lek vi kallar för Latte eller Laggård. Och Latte eller Laggård går till så att du kommer få två olika alternativ på varje fråga. Ja. Mm. Okej, vad väljer du? Vaska champagne på Sturekompaniet eller ha armen uppe i en ko? Ja, med tanke på sällskapet så blir det med armen uppe i en ko. Okej. Här kommer nästa. Sitta i VIP-rummet på Spybar med E-Type eller ha armen uppe i en gris?
Alltså jag har faktiskt varit i det där VIP-rummet faktiskt, det har jag varit. Och jag har träffat E-Type också, det är en mycket trevlig kille, så att där får det nog ändå bli VIP-en. Det var fel ljud! Ja. Kan vi få höra det riktiga ljudet? Kändismingel med bindet. Vänta lite, är det andra någonting med att ha armen uppe i någonting? Nej. Inte armen uppe i ett djur. Kändismingel med bindefält eller ha en arm uppe i Stefan och en arm uppe i Christer. Ja, det blev Stefan och Christer alla Stefan gånger. Ja. Kan jag ha något sådana? Vi skulle ha september här idag. Ja. Tråkigt, mycket tråkigt. Mycket tråkigt. Vi fick ett sent avhopp där på grund av flyget. Men har du sett det här Så mycket bättre? Ja, jag har sett varenda avsnitt. Jag är helt förtjust. Fantastiskt. Vilken ambitionsnivå som hon hade jobbat på varenda grej. Jag är inte här. Nej, det är synd. Ja. Men det här, man gjorde alltså covers på varandras låtar. Skulle man kunna göra det programmet med komiker? Att man gjorde covers på varandras skämt? Det är ju den tanken har slagit mig. Och det går ju inte. För att, skulle man då göra en sån totalförändring som till exempel Petter gjorde liksom andras låtar. Då skulle man inte känna igen skämt. Då skulle man ändå inte veta vem skämtet var från början ändå. Så det skulle inte riktigt, jag tror inte det riktigt skulle funka. Så det är nog svårt. Men annars är ju egentligen rappare och komiker har ganska mycket gemensamt. Den enda skillnaden mellan rappare och komiker är att vi har en poäng på slutet. Vi hade planerat en liten lek till september också, men hon är inte här. Så vi tänkte, eftersom du har sett då alla programmen som du säger och kan karaktärerna och personligheterna, så tänkte vi att kan inte du bara köra den här leken istället? Ja, det hoppas jag ju. Så det är dags att leka Så mycket vadå? Här har du då alla, du känner igen dem. Jajamän. Det är Leva, Lilbabs, Petter, Plura, Christer och Lasse. Då frågar jag dig, du som har sett alla de här programmen då, ja, alltså, och borde veta, känna till dem här. Vem är roligast? Så Plura var ju rolig. Han var ju otroligt plump, men jag tycker ändå han var ändå roligast. Var han inte det? Jo. Då tar du Plura. Ja, jag tror att jag tar det. Då får Plura en clownperuk. När han hostade, det var roligt. Han hostade. Du måste sluta. Tycker du det? Det var ju... Vem är smartast, tycker du? Jag tror Petter är smartast, alltså. Han är ju väldigt intelligent. En doktorshatt. Så pass. Vem festar mest, tror du? Han får en öljäl. Vem är barnsligast? Vem som är barnsligast? Jag vet nog vem jag tror. Jag tror jag hade... Men han borde ju vara spaciest. Alltså, det borde vara barnsligast. Men Lasse också. Vi tar han. Eleva är barnsligast. Hansson. Vem är mest bortskämd? Lasse måste vara mest bortskämd. Tror du Lasse? Ja, det måste bli Lasse då. Väl. Då får han en prinsesskrona. Då var det inte riktigt tänkt så, känns det som plötsligt. Och vem är flummigast? Ja, vi har ju bara en kvar, så det blir Lilva som får att Eleva. Och det är så vi spelar Så mycket vadå? Jag måste fråga, hur firar ni jul i er familj? Hur ska du fira jul? Traditionellt hela familjen, mina systrar och min pappa och gänget. Så att det är lugnt och stilla. Vi har väl egentligen en helt vanlig jul förutom att vi är lite speciella på det viset att vi bryter upp klockan 9 sharp, kan man väl säga det. Mm. För efter klockan 9 på julafton så ska jag bara plocka undan alla papper och sen ska jag lägga mig i kalsongerna och äta paradis och bara glo på något svartvitt film på tv i lugn och ro. För det är då julfriden kommer. Ja, skönt. Ja, det låter strålande. Ja, det är gött. Tack så mycket för att du kom.
Jag vet att du måste sticka iväg och ha bråttom till ett jobb. Ja. Så vi tackar Thomas så mycket och lycka till ikväll. Thomas Pettersson, mina damer! He's on his way!